Jag Erik, nu står vi på ett väldigt speciellt ställe här. Det är en vägbom här. Ja, ner mot Myrgryten heter det. Du har en historia härifrån. Ja, nu ska vi se om jag ska dra det från början. Jag hade ju, var 29 år. Jag hade utvecklat någonting som heter automatisk skrift. Och ja, jag behöver inte dra hur det började eller ska jag göra det? Jag tar allt från början. Ja, men det var något år innan eller något halvår innan så satt jag hemma. Och det var mitt i natten och då ritade jag och hade mig. Så att jag satt där i vardagsrummet bara med blocket i knät och bara satt och var mitt i natten. Så märkte jag hur handen började röra sig, eller pennan började röra sig. Och jag fattade ingenting. Jag tänkte, vad fan, är det jag som rör pennan? Nej, det gör jag inte. Jag satt och liksom intalade mig själv. Och sen började jag att pennan ritade, min hand fördes. Jag skulle jämföra det med som anden i glaset sen alltså. Men rita bara fjädrar. Och jag fattade ingenting. Massor med fjädrar ritade den bara. Men sen utvecklade, det där satte ju griller i huvudet på en. Och sen utvecklade jag det där så kunde jag ställa frågor och få svar med skrift. Fast det inte var jag som skrev. Och, det var så jävla konstig känsla. Jag vet inte vad man ska säga. Till slut fick jag fram i alla fall att den som skrev hette Evi. Och hon ritade av sig själv också. För jag frågade, kan du inte rita av dig själv? Och då gjorde hon det. Och det var en konstig figur. Och sen i alla fall så var jag hemma på mitt föräldrahem. Och då var det någon gång jag gick upp åt sidan och sen satt jag mig och skrev och frågade, det skulle vara kul att se det eller någonting. Ja, då skulle jag åka till det här stället. Myrgryten då. Det finns ett vindskydd här nere. Och där skulle jag träffa någon. Och först tänkte jag, ja men det kan jag ju göra. Jag kan åka dit för att det här var på vintern. Och då var det ljust när jag gjorde det här. Så jag tänkte, det kommer ändå vara ljust och så. Men dagen gick och saker fördrog. Pappa behövde hjälp med något. Mamma behövde hjälp med något. Och sen så helt plötsligt var det kväll. Och det var kolsvart och mörkt. Men jag tänkte det. Ja, men jag tar och åker bilen förbi här. För att jag skulle hem till Katrineholm då. För att den här vägbommen kommer ju ändå vara nedfälld. Det visste jag ju. Så att, och jag tänker inte gå in här i skogen mitt i natten helt själv. Så att jag tänkte jag åker förbi där och tittar. Och sen när jag kommer med bilen och åker här, då är vägbommen öppen. Och har jag aldrig varit med om att den varit varken sig före eller senare, om ingen har varit där nere då. Och då tänkte jag, nej men jag tar väl bilen och åker ner här. Så jag åkte ner den här vägen. Och sen stängde jag av bilen och satte mig med mitt block och penna igen. Och då sa den in igen, jag skulle gå till vindskyddet så skulle jag träffa någon. Vindskyddet låg 100 meter in i skogen. Men då fick jag så här rysningar och bara en dålig känsla i kroppen att varför ska jag lockas ut mitt i skogen, mitt i natten för att träffa någon som jag inte har... Ja, jag vet inte. Jag bara fick så här, nej fan, så jag ballade ur, startade bilen, åkte upp längs den här vägen då, och det enda jag tänkte på, fan låt inte bommen vara nere, låt inte bommen vara nere. Och sen, det var den inte, och sen får jag hem liksom. Det här är sjukt läskig historia. Ja, det var jävligt, och jag fattar inte att jag vågar åka ner hit. Jag fattar inte, det skulle jag aldrig göra idag. Ja, nu är ju du och jag här, men vi är två liksom och så. Men åka själv ner in till den här mörka skogen för att träffa någon som jag inte har en aning om. Nej, det var jävligt obehagligt. Men det vi ska göra nu, vi ska gå ner dit. Har du med dig penna och papper? Jag tar med mig ryggsäcken. För då ska vi prova, antingen du eller jag, men du kanske inte vill, så då kan jag prova. Skriften? Mm. Ja för fan. Och sen ser vi om det händer någonting. Ja, och sen har vi med oss lite utrustning också. Jag ska säga så här också. Jag har lagt ner det här med automatisk skrift för att det vart bara
i början var det glatt och roligt liksom. Men det vart bara mer negativt. Det vart bara... jag fick bara en dålig känsla och det kom bara massor med svordomar och skit till slut när jag frågade någonting. Och de började faktiskt... När jag tänkte själv så här, när man hade hållit på med det här ett tag, så tänkte jag, ja men för fan, om den här anden finns och kan skriva och så där, då måste ju den kunna se in i framtiden också. Så då kan ju den ge mig rätt lottorad. Ja, exakt. Ja, och då blir det fel liksom. Då utnyttjar jag den här förmågan på fel sätt. Då utnyttjar jag den för egen vinning. Och då, det är inte bra, det ska man inte göra. Utan okej för att hjälpa andra om det kan vara till någon hjälp för andra och kanske få lite upplysning, men inte för egen vinnings skull, då blir det fel och då vart det negativt och kolsvart. Så att sen slutade jag bara för att det gav ingenting. Nej. Och jag tror det, som jag sa förut, jag tror det är samma princip som anden i glaset. Ja, exakt. Bara att man kanske är mottaglig, eller jag var mottaglig då. Det här är ju för fan, jag var 29 år då. Jag är 56 idag, så att jag menar, jag inte... Jag prövade en gång efteråt. Gjorde jag det för att hjälpa en vän att hitta ett halsband som var borta. Men det funkar inte. Nej. Så that's the story. Så vi går väl ner och tittar. Vi ska ta vänta lite grejer. Ja.